Leksaker! På åt igen bara. Man måste ut och åka nu. Det är sommar nu. Hej. Tja. Privatchaufför. Yes. Jag har ingen driver license, ja. Det är tur att du känner folk som har det. Titt på när han kliver ut här. Titt, tränar. Titt vad han tränar. Oh. Jag tränar ju med. Ja, de här käkmusklerna. Ja. Vattensknöter. Är det några vattensknöter ute då? Det är ändå bakom. Vad fan ska ha? Japp. Vi ska backa i här nu. Där åker den jävel som vill ha stryk. En vattensknöter. Jag funkar så här att när du ska starta den, trycker du på den först och sätter du på tändningen. Ja. Så stoppar du in nyckeln. Den får avsätta fast runt armen så här. Ja. Ifall du flyger av stannar den. Så sätter du tändning, nyckel och sen så bara trycker på den. Håll in den. Så startar den. Och så stänger du av och trycker på den igen. Så sen när du startar efter att du har stängt av den, då måste du ta ur nyckeln. Då är det samma procedur igen. Ja. Så där är gas, friläge eller back. Men du gasar fortfarande med den då, så det är som att lägga in en växel bara. Okej. Okay. Så när man så åker in mot en brygga liksom, så kan man ha den och köra lite med så. Oh. Sen är det bara att köra. Ja. Men han svänger ju inte om du inte gasar. Om du styr händer ingenting, vet du. Det är som en, ja, det blir som en båt liksom. För det finns inga hjul fram liksom. Så att du måste gasa när du ska svänga. Och höra lira. Helvete. Riskoj. Då ska jag ha flytväst. Hoppa på här. Ja, jag måste lägga in en kaps på. Du sätter det så har du fötterna emot det fram när du åker. Ja. Så att du liksom får spjärnen emot. Och liksom och nyper bena. För det, om du gasar och svänger skarpt. Och liksom, det blir så jävla G-kraft, vet du. På riktigt. Ja, du kommer märka det. Det är bara att hålla i sig. Sen så finns det sportläge och ekoläge då. Trycker du på sport så kommer det upp att du ska trycka en gång till typ. Då blir det, så lyser det grönt där. Då går det lite bättre. Oh. Jävlar vad nervös jag är. Det är så vanligt. Det blir kul. Det är gött att ha en flytväst på sig. Ifall en brasseri slipper man simma så är det ett jävla svin. Då får du ta ur nyckeln. Så sätter du på tändningen. Och sen så, och sen. Jävlar. Hej med det! Det är första gången han åker. Tror du han kommer flyga i? Det är fan knop här inne. In the mirror, find the worst one. Ask anybody else who they prefer. If it comes down to me and you, I think that you are the one with a bad attitude. What start a conflict you got? Är kul eller? Nu. Bromsa. Du vet att det är fem knop här va? Är det? Ja, fem knop, det är så här, du vet, bara friläge typ. Åh jävlar. Och rullar. Satan. Ja, det såg kul ut. Åh, för fan vad roligt. Jag måste... Jävlar vad han gick. Så här ska jag köpa direkt.
Eller hur, är det kul? Tänk dig, vet du, när det är varmt i vattnet och man är ute på folk. Jävlar vad gött han gick. Ja. Men det är nog inte att köra omkull. Ja, ja visst. I max hastighet så är det nog jävla. Ni har klass med eller va? Jävlar vad ska jag göra? Ja, kör mer. Ja, det ska jag göra. Men du får åka sen, du får lugna ner det. Vad du ska göra? Som fan. Ska du köpa en? Ja, direkt. Direkt. Ja. Är det någon som har en RXP till salu? Ja, minst 215 häst då. Och sådär. Så, inklusive trailer. Så hör av det, va? Hör av det. Nu ska jag hämta ut mina dekaler som jag har varit och tryckt upp på Zebraweb här i Kristinehamn. Som jag ska sätta på bilen när vi ska köra racet imorgon, jag och Robert. Så Jonas Livro ska vara på hela sidan. Det kommer bli kul som fan. Sen ska jag åka till Max och hämta ut en direkt. För vi ska nämligen klä ut oss till apor. Så där, dekaler färdigt. Nice som fan. Nu är det Maxi. Hämta apdräkten. Han hade sånt vad fan är det för bild? Han hade sånt jäkla, eller han har sånt jäkla damp, min kusin, så när han provar den här så var han tvungen att köpa en likadan. Så nu ska vi käka lite, sen så drar vi till Lindesberg och det verkar som att vi ska köpa en precis likadan. Nu ser vi hur de kalorna såg ut då. Bam! De här ska jag klistra på bilen imorgon. Just det, jag glömde hämta ut apdräkten. Nej, en annan, det är fel. Ja, jag råkade beställa fel först, men nu har jag äntligen, eller det vet jag inte i och för sig. Vi får se när vi öppnar. Men det här ska vara X i alla fall. Karstorlek. För vi ska vara apor i mun, så att... Petra kommer ut från affären och säger tack för hjälpen. Ja. Titta på honom. Men vad fan. Är det för snål för att köpa en plastpåse? 7 spänn. Kostar det 7? Ja. Du sa ju till mig att det inte gjorde det. Det gör det nu. Fy fan vad snål. Jag har ju sån här påse, men jag har glömt det i bilen. Ja, vad bra det. Ja. Så, det är unboxing på gång. Vi ska se om jag har fått rätt. Om jag köpt fel nu igen, då smäller jag i till käften på det här, Petra. One size, maskeraddräkt. Dragkedja och grejer. Den här var lite dyrare än. Jag får bara ta med lite. Du visar rätt direkt. Vilka näver? Eller är det fötter det här? Det här är fötterna? Nej, det händer va? Nej, den där hade fötter. Här är händerna. Det hade inte den andra. Titta vad fult. Ja.
Nej, men jag orkar inte dra på mig den här. Kommer vara dyngvarm eller? Ska jag prova? Ja, vi testar den. Se så att den passar. Mm. Vad gosig. Tyst att jag är apa. Ja. Nu är det lik. Ja, bra. Nu kollar spegeln. Titt på hon. Titt på dampet. Sitter och äter mat i bilen. Vi på tågen bakar med svenskt spannmat som mals till mjöl i vår egen kvarn. Det låter oss säkra kvaliteten hela vägen från frö. Åh, jävla grejer jag hade där inne. Det är julafton nu. Köpt. Det var inte den. Men det är en sån här, det här är sparktricks, det är en leksak vet du. Ja. Du, vi måste ju åka nu. Idag, eller ska du göra något? Nej, vi åker. Ja, för att det här går inte. Det går inte att köpa vattenskoter och åka och parkera. Det här planen finns ju, men det får bli lite varmare först. Åh, telefon. Det är redan så jävla spräckt så det gör inget. Jävlar, vilken skärm. Vad många hade du fått förra veckan sa du? 36 eller 36. Ja, då har du råd med ny telefon med. Ja, ja, nu har vi köpt oss en varsin snöskoter, eller bara säga. Han har köpt en precis likadan som jag har, fast den är finare. Så det känns skitträligt nu. Sen har vi köpt oss en varsin värsting, vad heter det? Flytväst. Flytväst, ja. Så vi ser ut som riktigt nörder, för det är samma färg på allting. Samma färg på skotrar och samma färg på väster och allting. Men Putte är dubbelt så stor än mig och blond och långt skägg. Så att folk ser skillnad då. Det kom, på min kommer det se ut som folk kommer säga, vad fan är det en fästing som är ute och åker på den? Ja. Grekisk gud och en fästing är ute och åker. Ja. Yeah. Så är det med det. Tjena, tjena. Leksaker, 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 leksaker. Vad fan? Kan du tillbaka eller? Roliga leksaker i bajskorvens land. Andra gången idag. Men den här gången med två skötrar. Jävla härmapan är Patrik, eller hur? Köper en exakt likadan. Men jag har mer hästkrafter, hoppas jag. För hans original. Får jag stryk nu så börjar jag grina. Nej, nej, nej. Först i. Andra snart i. Hur fan vad blött det var och kallt. Det blir att åka ut igen när det blir lite varmare väder. Nice weather. Nu är klockan 4. Vad fan är det? Dags att packa ihop. Och dra till Tierp Arena för att köra race. Jag är så jävla trött. Det ser bra ut i alla fall.
Är jag fin nu eller? Jag är så jävla sleten alltså. Jag sover typ en timme i natt. Och så sämsta vädret någonsin liksom. När man ska ut och köra race. Spöregnar det ute. Fan vad roligt du ska ha. Är du pigg? Jag är jättepigg. Är du? Nej. Nej. Usch. 11 spel för galanit. Japp. Jag också var pigg. Ja. Då drar vi. Japp. Privatchaufför. Perfekt. Oh. Perfekta. Mm. Är du hungrig på morgonen? Ja, jag är hungrig. Mm. Ska vi köpa frukost på McDonald's? Ja. Fast de har ingen gott kaffe. Nej. Va? Ska du säga något som du fick vara med på filmen? Ja. Väldigt tyst när du låter på kameran. Ja. I alla fall tur med vädret. Sämsta dagen. Sämsta vädret på flera veckor fick vi. Ja, det är sjukt det här. Mm. Det är skitroligt det. Men det var bara skurar i Tierp. Bara skurar? Ja, inte så här jävla hetsregn som det här. Ja. Ja, vi får väl se då. Vad fan är det här nu då? Vi sitter i Bäckhammar. Ja. Vad gott. Ja, då drar vi till Tierp Arena. Vi ska köra rally och race och skit så att... ja, men det får ni se i nästa video. Så nu får vi lägga på här. Prenumerera på kanalen, följ på Instagram och skit. Ha det bra.